Hej, jag har tagit mig ut till läktarbadet. Ja, vad ska hända där? Jo, faktiskt. Det stora badäventyret med plår och plask. Ja, det är två stycken tjejer som underhåller. Och det är med äventyr. Man ska lära sig att simma och dyka och sånt. Där finns ett helt program som man då kan följa. Sen får man priser på slutet. Jag tror att vi gör som så att vi går in och pratar med Johan Östberg, som då är pappa till det här, ihop med de här två tjejerna. Och efter föreställningen, ja, då pratar vi med tjejerna som då uppträdde på plår och plask. Så följ med! Idag är det bara 13-14 grader ute, men vi är här inne och här är 50% fuktighet och min tröja den sitter som klistrad. Efter att Johan och två tjejer här har dansat och jag har filmat, ja, då känns det nästan som man är på semester, varmt och skönt. Men Johan, vad är det ni håller på med här? Ja, det här, vi är ju på Karlslundsbadet i Landskrona och vi har haft premiär för ett nytt badkoncept som heter Plor och Plask. Det stora badäventyret med Plor och Plask. Men vad går det ut på? Går det ut på att lära barn simma eller att de ska bada? Eller? Nej, det är en familjeaktivitet. Så familjen kommer hit och vi förhoppningsvis får vi göra det här en gång i månaden. Då får de lösa de olika stationer. Så där är 10 stationer totalt. Så man går runt med sin familj och så är det lite klurigt. Det är mycket värdegrund. Det här med att det kanske ligger saker i vattnet som barn ska fånga upp med en håv. Saker som inte hör till havet. Och sen så till exempel så är det en aluminiumburk och så ska man se hur många år det tar för naturen att bryta ner just den saken. Och så ska man skriva upp det i en folder. Så Plor och Plask, våra badhjältar, ger alla familjer en folder och en penna. Och så går man runt och löser, man åker och vattenskanan och letar efter tecken. Och man gör massa kluriga, roliga saker för att sen komma hit här till läktarbadet. Det är alltså badet bredvid Karlsonsbadet. Och då bjuder vi på en show. För 50 personer max är såklart det tillåtet. Och så, ja, det är mycket dans och det är mycket musik. Och nu bara de här i bakgrunden har jag, men ja. Precis. Det är, alltså, så att det är 3 timmar långt koncept. Med syfte att lära barn om badvett. Man får inte lov att springa på kanten, inte kissa i poolen och inte... mycket sånt här, men också hur man ska vara mot varandra och simma lugnt och så. Och då är tanken att när man gör allt det här och löser, hjälper Plor och Plask att lösa olika utmaningar, så får man ett pris. Så alla som har kommit hit blir badhjältar. Och då får man ett eget simmärke, en tatuering och då ballong. Att ni liksom trampar vatten och ger en stor applåd, för här kommer de, Plor och Plask! Kan ni trampa ett tack? Sträck upp era armar så högt som det går. Och skaka era höfter och böj dina tår. Och rulla dina axlar och gå som en pingvin. Och visa nu din roligaste min.
oss göra ett hopp. Pigorvass, när vi nu skakar vår kopp. Innan vi går med i äventyrs Barsäger. Gör vår plats, gör vår plats. Nu känner vi oss riktigt redo, eller hur? Och då ska vi köra en lek som heter dansstopp. Är det någon som är bra på att dansa här? Sträck upp händer. Är det någon som kanske gillar att dansa? Ja, det är bra. Så denna leken går ut så att när musiken stannar så ska jag stå helt stilla. Och vi ska köra huvud, axlar, knä och tå. Så häng då med. Så vi delar upp i två lag. Så delar precis på mitten. Okej, okay, är två lag nu. Och det gör vi så att jag hejar på er. Och jag hejar på er såklart. Ja. Så nu kör vi. Sätt händerna på huvudet. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Ögon, ögon, kind i kroppen flå. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Huvud, axlar, knä och tå, knä och tå. Öron, kind i kroppen flå. Vem står mest stilla? Vad tyckte du, Per Dask? Jag tycker nog att det var någon mamma där som rör sig. Så jag tror att Plasks lag får poäng! Bra jobbat! Då kör vi en gång till. Så sätt händerna på huvudet. Huvud, axa, knä och tå, knä och tå. Huvud, axa, knä och tå, knä och tå. Ögon, ögon, kind i kroppen flå. Huvud, axa, knä och tå, knä och tå. Det där var jobbigt. Okej. Vilket lag vann denna gången? Jag tyckte nog att det var någon som rörde sig lite där. Kanske lite då. Ja, okej. Vi kan ge en lag i poäng. Kör vi igen. En avgörande runda nu då. Sätt henne på huvudet. Huvud, axa, knä och tå, knä och tå. Huvud, axa, knä och tå, knä och tå. Ögon, ögon, kind i kroppen flå. Huvud, axa, knä och tå, knä och tå. Huvud, axa, knä och tå, knä och tå. Huvud, axa, knä och tå, knä och tå. Ögon, ögon, kind i kroppen flå. Huvud, axa, knä och tå, knä och tå. Det där var alldeles för jobbigt. Och jag hann inte se vem som var faktiskt till mig. Nej, tycker att vi ser båda laget poäng kanske. Ja, det tycker jag nog. Men då blir det ju oavgjort. Ja, precis. Då vann båda. Snyggt jobbat. Bra jobbat. Okej, är vi riktigt redo nu? Ja. Ska vi köra något som heter Är ni redo? Så kom med och dansa med oss nu. Okej. Snabbt på fötterna. Höga knä. Hej, känner ni för att bada? Känner ni för att simma? Känner ni för att leka? Vi båt jag styrde på havets vågade.
så skumma bilen. Och vart jag såg eller såg eller såg på havets vågade vågade upp omkring. En fisk jag såg och det var du. Det var inte jag, jag är inte en fisk. Okej, då kör vi igen då. En kul en annan plats i vårt jag stilde. På havets vågade vågade upp så skumma bilen. Och vart jag såg eller såg eller såg på havets vågade vågade upp omkring. En fisk jag såg och det var du. Jag tyckte... Kan vi inte peka på våra föräldrar? Jo, va? Det tycker jag att vi gör. Vi gör det. Som var den läskiga fisken med de stora tänderna. Ja, så kom vi till land. Vad såg vi då? Och där såg vi något grönt med vassa tänder och ett stort gap. Vad kan det vara? En krokodil, precis. Kan ni någon låt om någon krokodil? Då kör vi den. Krokodilen i bilen. När ni var i den lilla bullen och letade efter de gula. Ni får ropa ut. Ett, två, tre. Badhjälte! Hörde jag det? Okej, då står det så här. Den första bokstaven i det ordet ska omvandlas till en siffra. Tryck in siffran högst upp på kombinationslös. Okej, så första bokstaven i badhjälte är väl B. Och ska vi räkna i alfabetet? A, B, 2, 2. Okej, det ska skriva 2. Så. Okej. På station 5, Röda havet, behöver ni veta ett årtal. Hur många år tar det för naturen att bryta ner en petflaska? Är det någon som kommer ihåg? Kommer ni ihåg? Det var nära, men inte riktigt rätt. Jag bör mig inte vara med. Men lite mer. Är någon som kanske har en gissning? 450. Precis, 450. Okej, ta den andra siffran och tryck in den i mellanläget på kombinationslösen. Okej, 450. 4, 5. 5, 5, precis. Okej, den sista instruktionen. På station 4 så ska ni veta vad den fyrsiffriga kod är som var högst upp i klätterväggen. Är det någon som kommer ihåg vad koden var uppe i klätterväggen? Kommer någon ihåg den utanpill kanske? Eller är det någon som har gissning? Är det någon som har folgång kanske som kan avslöja? Kan du? Inte riktigt. Det är fyra siffror. Okej. Pladask. Det var någon här. 3862. Precis. Ja, det kan vi testa. Okej.
Okej, skriv in den tredje siffran längst ner på kombinationslåset. Okej. 3, 8, 6. Okej, om vi gör alla rätt nu så kommer skattkistan att öppnas. Okej. Så håll tummarna. Okej, vi testar nu. Okej. 2, 5, 6. Kolla! Det öppnades! En applåd till er! Wow. Okej, ska vi öppna skattkistan tillsammans nu? Ja. Okej. Oh, kolla! Ett pris! Och inte vilket pris som helst, utan ett väldigt, väldigt speciellt pris som ingen annan i världen har, förutom ni. Ska vi visa det här? Okej. Först, så är det ett simmärke. Vårt egna simmärke med pluroplast på, som visar att ni är en riktig badhjälte. Och sen en tatuering med pluroplast på. Ja, då står det så precis som det står på min tröja. Och sen får man vara som ballong, där står pluroplast. Man kan välja på färg själv. Och sen när vi har avslutat detta så går ni till receptionen och lämnar in era sådana papper eller foldrar. Och så får ni varsin av dessa saker. Precis, så när ni går hem, det är då ni lämnar in foldrar. Och de får ni nästan få välja ballong och... Precis. Och nu som avslutning så ska vi köra sista låt som är vår favoritlåt, eller hur? Precis. Och det är det allting handlar om. Badäventyret. Vill du följa med på ett äventyr? Oh,
Mina damer och herrar, applåd ger en jättestor applåd. Och en applåd till er för att vi alla är riktiga borgelser. Snyggt jobbat! Tack så mycket för att ni kom. Där vi alla blir dom. Vi fick väl ta in de här två tjejerna som har varit haft huvudrollen. Johan har väl spelat lite vid sidan. Det är det han har gjort. Vad tycker ni, Tösa? Ja, fast han har också varit en stor del av detta. Det är ju tack vare honom vi har fått vara del av allt det här. Liksom. Ja, hade inte han gjort detta och tagit med oss så hade vi inte fått uppleva det här. Och då hade det varit ganska tråkigt, tycker jag. Ja, verkligen. Vi hade ju missat, vi hade missat så mycket faktiskt. Mm. Vem är det jag pratar med? Vad heter ni? Jag heter Plur, även Tilde i vanliga fall. Och jag är Plask, men också Katlin. Vi har haft honom som lärare. Någon har väl honom som musiklärare? Jag har honom som musiklärare, men jag har honom fortfarande som musiklärare, men det har inte du. Ja, vi båda hade han i sexan och nu går vi i sjuan och då har jag bytt skola. Så, ja. Det här att uppträda så här inför massa barn och vuxna och allting, har ni gjort det förr eller? Ja, jag har gjort det, vi båda har gjort det, ja. Mest för att vi går i samma kör. Men jag gör också väldigt mycket utanför kören, jag brinner ju för sång och musik. Så, ja, jag gillar också väldigt mycket att sjunga och dansa, men jag gillar även mycket att spela teater. Så jag har också stått framför andra barn och vuxna och uppträtt. Då kan man väl säga här, då kommer kanske blivande idol här. Kanske det. Ja, man får ju hoppas på det bästa. Ja. Ni har varit duktiga. Tack ska ni ha. Tack så jättemycket. Där vi alla blir dom. Nu vår plats. För att vi ska så bra.